Hej, Björn här och vi ska nu kika på lite grann hur man kan göra egen musik med en app som heter Figure. Jag har här en iPhone. Det är en gratis app. Det är rätt roligt. Så här ser det ut om vi liksom, när vi bara startar upp det så att säga. Och lite olika sidor här. Vi börjar med pattern, det är det som jag skojar här. Och då ser vi att någonting är iklickat här. Och då jobbar vi med lead. Jo, det finns lite olika inställningar som är lite skoj här. För det första lite olika ljud. Har vi här. Och då är det här som är iklickat. DI-synt. Men jag kan också bara markera den. Yeah. Eller så kanske vill jag ha Dramaten. Vad tycker ni? Ja, den där vill jag ha, lätt. Den vill jag ha. Då spelar vi in någonting. Rec. Vi säger så. Det blir skitbra där. Ja, då har vi spelat in någonting här. Det är skitbra. Bra, så, tyst. Så. Bra, då tar vi... man kan börja vilken ända som helst, vilket är kul. Nu har vi börjat med någon form av melodistämma eller någonting. Men nu tar vi lite trummor på det här. Det är kul. Och då ser vi klonk och trån har jag varit inne och lekt i redan. Kanske det. Eller Lilo kanske är rolig. Ta två fingrar så blir det så här. Ja, men ni fattar. Jag vill ha Lilo så att jag tar den. Men det finns massa fler så ni kan variera. Play. Låter ju svinbra alltså, om jag får säga det själv. Jo, det finns en rolig grej som man kan fundera på. För att här står det på kicks, står det så här, bastrumma. Så står det fyra där. Då är det väl liksom fyra slag per takt, om jag begriper det rätt. Så att om man höjer, kanske det är nio slag. Eller då tänker man så här som, bara, hur ska man få in det? Men de löser på något jädra vänster. Om jag tar något så här oregelbundet, sju tar jag. Ja, precis. De rytmiserar på något vänster. Så att de är... Ja, de har löst det på något snyggt sätt. Så till och med sju slag på basrumman. Funkar. Vi kan ta... tyst nu. Så, vi kan förenkla kanske. Ta fyra tycker jag var schysst. Så att det blev så här... Och då kan jag bara trycka på det här. Bra, det blir skitbra tror jag. Jag tror att jag håller den 4 och 7 där, det var kul. Och så kan jag hålla ner, ja, ni märkte att när jag håller ner mer fingrar så blir det fler saker samtidigt. Den där tyckte jag var konstigt, 3. Vi ska se om det låter roligare om jag... Play. Lite tråkigt. Jag ökar upp till 9 kanske. 10. Kanske konstigt. Sänker. Vänta. Nu var det ju hemisko. Close enough, det blir skitbra. Då spelar jag in det där. Jag tycker jag gillade det. Rec.
Och då verkar ju helt enkelt börja när jag börjar spela helt enkelt. Så att jag börjar bara... Tyst nu. Tyst, så. Bra. Bass. Bumpa. Ja, just det. Det här är kul. Scale steps. Alltså, hur stort liksom, om ni tänker att det här är ett piano, om jag begriper det rätt. Så att om ni har, alltså så kan man tänka att, så vill jag ha många fler varianter, så kan jag öka upp bara. Och då liksom trycker jag här och så ökar jag. Ja, ni såg det gjorde jag tidigare. Rhythm. Bumpa tycker jag är för mesigt. Vi tar något annat. Ja! Vi provar tillsammans med Buzzer Bass. Då ska vi se, buzzer bass. Nu kör vi. Räck. Okej. Det här kan man alltså köra live. Och det är skitkul. Och det är ju... Alltså, det är väldigt... Det här kan ni verkligen göra hemma. De flesta har ju Bluetooth-högtalare hemma nowadays. Och kopplar upp dem mot dem, så blir det fan fett alltså. Väldigt roligt. Jag sitter samtidigt och funderar på om jag ska ta CTBO eller om jag ska ta... Det får... Nej, men det var bättre med CTBO. Jag tror det var bra. Okej, nu är vi där. Tyst nu, så. Okej, vi ska leka igenom allting här. Och då är det så här, ja, tempo. Vill du spela? Och nu har jag ju ingen åsikt. Sannolikt så spelar ju här ingen roll. En hypotetisk så kanske att jag tänker så här. Åh, guess. Jag vill sjunga till det här. Och så tänker jag så här, nej, den där tonarten var ingen kul. Och det är bara att prova. Key, jag sänker lite. Eller var det ändå bättre? Kanske ass ändå. Ja visst, det är skitbra. Då höjde vi den. Och ni såg, jag bara liksom drog upp om jag vill höja. Sänker lite. Så G blir skitbra också. Tempo. 144 bpm. Skitsnabbt, jättedåligt blev det nu. Så sänker jag tillbaks. Kommer inte ihåg vad jag hade. Lite snabbare kanske. Tyckte jag ändå var... Här var ju originalet. Just det, då lade den där uppe. Ja, det var snyggare. Då tar vi den där då. Det var skitbra. Mix tar vi. Det kan vi bara veta om att... Tänker vi så... Ah, basen ska ju vara lite starkare. Höjer vi den här. Lead. Kan man mixa så. Nu är vi nöjda. Sång. Då är det så här. Save. Jag vill ju såklart ha cover art här. Take photo. Ja. Vi tar kamera. Och så tar vi. Så. Perfekt bild. Vadå retake? Vad ska jag göra det? Perfekt bild. Då kör vi. Och browse. Där har vi den. Och det är Jihi. Hette min låt, va? Ja. Och då är den här knappen. Dela. Och så ser ni massa folk här. Så vi skickar till mig då. Skickar till Björn Andersson. Och då har vi liksom en inspelning. Tjoff, tjoff, tjoff. Och så skickar jag. Och sen så är det klart. Så jäkla enkelt.
så är det liksom någon form av feed, vad det nu heter. Alltså det här är jätteroligt. Figure heter appen och ha det kul. Ladda ner och lek runt och skapa. Jag hade väldigt roligt. Ja, det var kul. Tack så mycket. Hej då.